kommer då till Berlin. Vad ska ni göra där? Jobba, festa. Ja. Sen naturligt. Så jävla feg. Vet de det? Du får inte bli sur nu, men hon har stuckit till Berlin. Med Ivan. Alltså det har gått en månad snart och du hör inte av dig. Ivan. Så du måste berätta vad det är som har hänt. Jag vet inte. Ja, men någon måste ju veta det, eller hur? Hi, I'm Alice's friend. We didn't know what to do. We didn't touch anything or something. Vem är du? John, jag bor med dig. Sophie, är du? You two are so different. Alice and you. So I lost my head a while ago. Vad gör du där egentligen? Kan du inte bara komma hem? Men vi skulle ju varit här tillsammans. Set fire in the snow.